50 ULR L2 divided at 3x plus 4i. Recola da. 3x adara 4i eli kama 20 odo wa blir da hur mikke erdo 6x adara med 8i. Ja, det här är vanligt i nationellt prov. Så om ni tänker på 3, det blev 6, alltså de multiplicerar med 2. Och 4 blev 8, de multiplicerar med 2. Så alla termer på vänster led här, de multiplicerar med 2. Det är, kan man tänka också att det här är en ekvation, så måste man göra det också på höger led. Så det här måste vara 54. Svaret ska vara 54.